Sveaskogs välkända sportfiske-, rekreations- och konferensanläggning ligger 12 km nordväst om Olofström i Blekinge. En oas och pärla mitt i vårt lands mest tättbefolkade område och ett stenkast från kontinenten. Här finner man en värld utöver det vanliga. För många har tystnaden försvunnit. Den fick inte plats för alla ljud som städer, människor och bilar skapat. Naturen, där tystnaden en gång härskade, har kommit på undantag. Men inte i Sveriges sydligaste vildmark. Här ruvar tystnaden i en storslagen natur skapad av inlandsisen och håller den oss sällskap under ljusa sommarnätter tillsammans med plasket från jagande öringar. Här finner sportfiskare, konferensfolk och upplevelsehungriga familjer av idag en fristad, precis som snapphanarna en gång gjorde. Området, cirka 3000 hektar stor, består till stor del av vackra skogssjöar. I inte mindre än 24 sjöar och vattendrag erbjuds besökaren ett varierat fiske efter regnbåge, öring, gädda och abborre från brygga eller båt. Den unika flugströmmen, det 1,1 km långa artificiella strömvattnet, ger genom sina forssträckor och lugna partier fantastiska flugfiskeupplevelser. På Kronfiske Harasjömåla finns kompetent personal som kan berätta mer om fiskets ädla konst. Men glöm för all del inte att njuta av det fria, friska vildmarkslivet. Fiske är ju så mycket mer. Det är naturupplevelser, lugn och ro, spänning, umgänge, generationer och kulturer emellan, sport, äventyr. Framförallt är det lätt att fiska och roligt. Harasjömålas stugby erbjuder boende med varierad storlek och standard i stugor från 12 kvadratmeter upp till 135 kvadratmeter. De är alla namngivna efter fisk, fågel eller vilt och är placerade i utkanten av området med skogen in på knuten. Vissa av stugorna samt fiskeplatser vid en av sjöarna är anpassade för rörelsehindrade. Har man en egen husvagn, husbil eller tält är den trevliga campingplatsen med sina 46 elplatser eller naturcampingen ett bra alternativ att bo på. Fullt utrustad servicebyggnad, reception och butik med fiskeutrustning ligger nära tillgänglig för såväl stug som campinggäster. Harasjömålas konferenspaket erbjuder naturnära konferenser och träffar i ljusa och trevliga lokaler med modern utrustning och bekvämt boende. Med tillgång till egen sjö, utrustning och guide. Möjligheter finns till grundkurs i flugfiske och vildmarksliv, kulinariska måltider i det fria eller varför inte prova kvällsfiske och bastubad i vedeldad bastukåta. En uppsjö av aktiviteter kan arrangeras efter kundens önskemål. Kort sagt, en upplevelse utöver det vanliga. Personligt tillstånd för fiske enligt gällande regler erhålls genom lösande av fiskekort i Kronofiske Harasjömålas reception. Fiskekort till familje- och fritidsfiskesjöarna kan också lösas via fiskekortsautomaten vid receptionen. Besök gärna vår hemsida för mer information.